262. 262. Bingo. Bingo. Jag ledde en gala, en företagsgala, med en drag queen som heter Gretchen. Jaså? Som kör bingo. Jaha. I Stockholm. Som jag tänker att vi ska gå på. Ja. Men man blir ju ändå så här revir, du vet. Ja. Alltså nu var det ju år sedan vi körde. Exakt. Men jag bara, jag och min kompis Carolina kommer. Ja, vi är också i bingovärlden. Jo, men det är ju som att på radion så har... Då kör ju vi på morgnarna hos Gudförsälj med vänner att det är radiobilbingo. Men då har ju vår producent Lasse liksom tagit alltså han säger att det är han som har hittat på det här och att det är han som är så här... Jag kom på den här idén och så här, och då känner jag väldigt mycket revir varje gång. Att jag bara, vänta nu. Det var jag som kom på det här. Det är jag som har introducerat det här. Det är du som tog bingo till Sverige. Från, exakt. I och för sig Danmark. Men... Nej, men jag tog ju i alla fall bingot till Mix Megapol. Eftersom det var du och jag som gjorde bingo. Det är väl, det är väl för fan jag som har bingobrickor hemma hos mig. Som har en tombola. Som har köpt bingobrickor på svarta marknaden. Ja, och det får vi aldrig säga till någon. Av en hemlig person som kommer tonade rutor och bara... Vi har inte... Gav ut genom fönstren. Jag bara, okej. Okay. Det här är exakt som med alltså Brandon och Bondepodden. Alltså att vi har, våran rädsla är en annan proportion till vad det är. Ja, så är det säkert. Alltså men vi bara, tar livet på allvar. Vi tar också lagen. Alltså lagar och regler. Ja. Vi vill inte hamna i alltså bingo-relaterade brott. Och sen hamna i finkan. Nej. Det skulle inte se bra ut. Men nej, men alltså det är så här spellag. Alltså det är sånt. Alltså lotterilagen. Ja, och den låter ju lite mer så här... Chapp och klack, lotteri. Ja, men den tror jag inte den är det. Jag tror den är ganska... Det är därför vi har varit så rädda ju. Ja. Ja, men vi kan vi tog till exempel inte betalt när vi körde bingo. Alltså, för det var ju emot lotterilagen då. Vi la ju bara ut pengar. Ja, vi köpte priser, köpte tombola, köpte lotto på svarta marknaden. Ja, men man kunde inte ens få be om en swish. Nej. Nej, och jag hade ju en dröm om att ha en stor burk som i amerikanska filmer där folk lägger ner sedlar. Ja. Men det kändes så här... Det kändes lite så här sniket. Alltså som så här kollekt. Ja, och kollekten vandrar runt nu. Vem har sedlar? Alltså också. Den hade ju inte blivit så full som i amerikaner har ju så här dollarsedlar. Ja. Jag har ju faktiskt en 200 sedel nu i min plånbok. Använder de rika de kan. Nej, men det är så sjukt för den ligger ju där. Ja. Men liksom det är som att som jag kommer ihåg mig för att ens jag vet att den ligger där. Ja, men när ska jag bara säga, men vänta nu, jag har ju min 200 sedel här. Alltså det skulle kunna vara om du på tunnelbanan träffar en kvinna till exempel. Jo. Som slår sig ner. Ja, absolut. I det läget. Att man bara, och då är det så här, bra jag hade den. Ja, men det är också väldigt generös kollekt då ju. Ja, det är det ju. Även om man har pengarna så är det ändå så här, när det är pengar. Alltså, ja, nej, men jag förstår det. Det är ett lite moraliskt dilemma, absolut. Men, alltså moraliskt och moraliskt. Jo, men för mig är det även så här en chock att ens är en 200-sedel. Jag vet inte vem är ens på den. Alltså, jag känner att jag hänger inte heller med. Typ, så här, de har ändrat design. Men jag önskar jag kunde ta fram den här och visa, men min väska är tyvärr för långt bort. Men för mig känns det för intimt då. Visa upp mina pengar. Nej, men jag vet inte vem som är på den. Men det kan ju vara typ så här Astrid Lindgren. Det är 20:an. Ja. Pippi och Astrid. Ah, okay. Tidigare Selma ju och Nils Holgerssons underbara resa genom Sverige. Okej, okay, så de fick byta plats. Nej, de finns ju inte kvar. Nej, men det är det jag menar. Nej, precis. Du menar, då blev det Astrid istället för Selma. Ja. Ja, okej. Så att de tänkte väl så här, författarkvinna, lite äldre som skriver barnböcker, typ. Kan det vara Greta Garbo, kanske? Det kan vara det. Kan vara det. Absolut. Jag kivades ju mycket med min mormor i påskas när jag... Jag skjutsade runt mycket på henne och vi åkte runt på grejer. Då ville hon ge mig sedlar så här, som tack. Och jag bara nej. Ni stoppar ner den där, du vet. Alltså det blir den här truga grejen. Men därför har jag också lite sedlar. Ja, men du har, som du går runt med? Ja, kan vara så att det ligger en 20. Finns det 50-lappen kvar? Ja. Jo, ja, den finns. Vi ökar valörerna. Nej, men jag menar vadå, eller var det någon som inte finns 100-lapp? Det finns ju, det är bara att man lade till. Ja, man lade till. Och då tänker jag så här, Blondinbella bara, om du köper ett plagg måste du sälja ett plagg. Jag tänkte att kanske de tog bort 50-lappen. Ja, för att vi kan inte ha för många olika valörer. Nej, precis. Gud, var man inte bevandrad. Nej, alltså, man är ju inte det. Nej, innan det. Nej, det är svårt. Av dessa anledningar skulle ju funka med en tiggburk på bingon. Eftersom att både du och jag då har sedlar. Ja, tydligen. Det är säkert någon annan. Men precis, det kanske snarare är så att folk är lite mer...
ha lättare för att ge bort en sedel då, eftersom den ändå ligger ju där och skramlar i ja. Så det var ju dumt att vi inte tänkte på det, va? Ja, det var dumt. Men du hade i alla fall den här galan med Gretchen ja, då. Och, då, mm. då kände jag revir när hon sa bara, "Åh, jag har så här drag bingo på Hornhuset varje onsdag." Jag bara, "Åh, vad kul." "Ha, hur går det? Har du lotter då eller?" Hon bara, "Vad har du för lotter?" Hon bara, "Jag har lotter, jag har tombola, jag har allt." Jag bara, "Okej. hur går det till?" Typ ställer kontrollfrågor. Sen jag bara, "Ja, men vi kommer." Vi kommer komma. Jag och min bästa kompis, vi har men vi har också haft bingo så länge. Ja. Alltså har inte det just nu, men vi kommer. Alltså typ så här. Men så vi ska komma dit då. Mm. Alltså jag meddelar dig det nu. Ja, nej men vi kommer givetvis. Ja, vi syns där. Mm. Också kort revir. Det var också bingo på YouTube-resan, konferensresan till Valencia. Som en networking-grej. Uh-huh. Hitta någon med över 100 000 följare för att man ska prata. Ja. Hitta någon som är över 1,90. "Excuse me, are you over 190?" Uh-huh. Men då direkt också blev jag så här, när någon kommer och jag bara, "What's this?" De bara, "It's bingo." Jag bara, "Yeah, I can see that, yes. Please tell me about..." Berätta gärna för mig om bingo. Så jag bara, "No, thank you." Du vill inte? Alltså jag tog den och gjorde typ en ruta. Sen jag bara, "Det är för nära." "Det är för nära hem." "Det är för nära hem." Alltså att, men du ville kanske inte heller nätverka på det sättet. Nej, men sen så var det ju då sista dagen när det kom fram vem som... Det var en sån tjej som var väldigt aktiv på konferensen. Hela tiden ställde frågor. Mm. Hade analyser, grejer hon, jag tror hon var från Tyskland. Mm. Sen skulle ropa upp bara, "And now we're gonna do the winner of the bingo from the first night." Och vi alla kollade på henne och bara, "Vem gjorde det?" Men då vann ju hon så här en smartphone typ. Nej. Jo. Det var som 10 500 ut. Jaha. Alltså man bara, stod man över. Jaha. Missade man guldvinsten. Exakt. Jag menar, hade du bara lagt ner lite tid och kraft på det, hade du ju vunnit förmodligen. Förmodligen. Mm. Jag kan väl gå fram till folk och fråga hur långa de är och sånt. Ja, ja, ja. Men det var det här att jag blev triggad. Mm. Och då blev det ingenting. Du pratade i alla fall innan idag om, alltså jag tror också, för vi är lite mer i samma mejlkonversationer just nu. Ja. Ja. Alltså vi är så här, jag ligger på CC kanske, du ligger på CC, alltså lite så. Men då kan jag ibland få läsa hur du skriver ett mejl. Alltså nu blir det ju som att vi tar tillbaka allting till Gotlandspodden också. Alltså dels då när jag var jättetrött, men också att jag har skickat det här pinsamma mejlet. Ja. Så där har du fått ta del av hur jag mejlar när jag ska hitta bord på restaurang. Jo, men nu får jag ju se också mejl på ett annat sätt, ja. Mer så här... När vi gör business tillsammans. Precis. Att jag bara, men du bara, men ska jag svara på det här? Och jag bara, tar du den, jag tar den här. Ja, och där är vi också olika ju. Alltså du är ju kort, du kommer till saken direkt. Mm. You get things done, men jag pyntar granen såklart lite. Jo, ganska mycket skulle jag säga. Okej. Men det är ju väldigt trevliga mejl. Det känns lite för mig. Det är ju jättetrevliga mejl. Tack. Ja, men jag tycker de är bra. Ja. Jag menar, de är trevliga, det är härlig ton och sånt. Ja, ju. För jag är rädd för punkter till exempel. För att jag tycker att det låter ju... Ja. Alltså vadå punkt som man sätter efter en mening? Ja. Jaha. För jag bara, jobbigt att vara rädd för det. Jag bara, det är så otrevligt med punkt. Ja. Det får bli ett utropstecken eller kolonparentes. Ja. Okay. Men samtidigt måste man... Det är en avvägning hela tiden. Ja. Så att ibland måste det komma en punkt. Ja. Ja, det behövs ju faktiskt. Ja, man sätter punkt. Ja, man måste sätta punkt. Ja. Men jag menar då, det jag tycker är att jag inspireras av dina mejl och så. Jag är lite korta, jag kan ju vara mer typ så. OK, toppen, utropstecken. Snedsträck, Carolina. Om man redan har haft påbörjat. Exakt. För det är ju detta som är, det är ju hela kutymen i. Alltså när man möts live, då har man en grej. Mm. "Hej, hur mår du?" Ta i hand, man hälsar, man. Och så mejl, det är ju en annan. Och då det är ju det här med signaturerna. Ja. Har du automatiskt inlagd för signatur som alltid är när du ska påbörja ett mejl? Nej, det har jag inte. Har inte det? Nej. Har du? Ja. Aha. Men jag tar ju alltid bort den och ändrar. Mm. För att den känns så... Den är med vänliga hälsningar. Mm. Komma, nyrad, Sofia Dalén. Mm. Det är väldigt mycket så här... Helt okänd person. Första mejlet. Mm. För sen gäller inte den längre. Nej. För då kanske jag går över till bästa hälsningar. Ja. Och sen bästa. Mm. Men det här har vi pratat om också tidigare. Jag vet, vi har gjort det, men liksom, det är fortfarande ett problem. För jag ser ju att du... Eller vad är det du skriver nu då? Nej, bästa. Nej, för nu har jag testat allt gott.
Ja, det kan jag tycka är trevligt. För att när jag mejlar, och det är främst när det är så härliga kvinnor i medelåldern, typ mejlade med Mischa Billing som är så här Sveriges mästerkockjury medlem. Det var mycket så här, allt gott. Du vet, det känns så här, vi är glada, vi är ute i livet. Jag önskar dig allt gott. Ja, men det är för den kanske jag ska ta lite av dig också, för jag tycker det är sjukt svårt, för mig är det mycket bara så här snedstreck Carolina. Ja. Och det kan jag också tycka är okej. För jag tänker så, varför ska jag göra mig till? Nej. Men det är också folk när du skriver till mig, bästa, kram. Den är alltså svår. Den är svår. Då blir det att då måste jag också säga, okej, om den skriver bästa till mig, ska jag också skriva bästa då? Kram. Ja. Sen helt plötsligt kanske kram kommer så här med stora bokstäver, utropstecken. Man bara, jävlar, ändå. Alltså jag... Stark kram jag fick nu. Ja, då måste jag ju verkligen krama tillbaka. Kram. Ja, och vi kramar. Ja. Nej, men jag har en pågående... Alltså det här jag inte lyft från. Det här är verkligen intern bara för mig. Alltså jag har en ny... Det är ett ord som låter för mer, men en agentur i alla fall. Ja. Som hjälper mig. Ja. I love them. Men det behöver man. Fyra härliga kvinnor som jag alltså, tycker om dem så mycket. De är skitproffsiga, organiserade allting. Och vi skriver då kram till varandra. Mm. Och det är jag, och så hörs jag både i grupp, CC, kopia med de här i olika konstellationer. Och det är kram med alla. Mm. Vi kramar. Men vi hörs ju så ofta. Mm. Och så många gånger om dagen. Ja. Men det är... Nu, kanske är så för att det är så mycket i början, men det är kram i varje mejl. Ja. Och då kanske man ibland ska bara, om vi ska bara bekräfta en grej, ja, varför ska vi då kramas igen? Ja, då är det ju nästan som att man typ vill svara utan att skriva, alltså att man bara skriver okej, okay, inget såhär. Låter toppen. Ja, och inget så här, hälsningar Sofia, kram Sofia, inget sånt. Man vet man bara, vem man det ser, man ser, man ser ju också vem man får mejl av. Ja. Ja, men det står ju Sofia. Det står ju där, du vet ju att det är jag. Ja, det är lite som när man ringer. Alltså, verkligen. Så, men jag fattar att man säger sitt namn och så. Nej, men det beror ju på. Alltså du menar när du ringer någon ny? Jo. Men jag menar, om jag ringer dig. Ja. Då säger inte jag, hej det. Nej, för jag säger att ja, men det är det jag menar. Ja. Men nej, man säger ju ändå det ibland. Hej det Sofia. Mm. Fast jag svarar ju aldrig på okända nummer i princip. Men om din mormor ringer, säger inte du hej det Sofia? Jo, jag tänker man gör det lite i... Det är lite typ så här. Jag gör det till mina föräldrar, jag bara hej det Lina. Ja, det är mysigt. Jag säger inte bara, eller kanske ibland säger hallå hallå, så här, för jag känner jag måste... Men om det ringer i fickan och du har AirPods, har du det nu? Det var ju länge sedan vi pratade. Nej. Nej. Nej, för det är ju så att alla som har AirPods, detta måste ju vara, alltså detta måste vara så här... Något som ändå har drabbat alla, men det är något det inte pratas om. I den här podden lyfter vi de tunga och svåra frågorna. Nej, men faktiskt. Som ingen vågar röra vid. Nej, men det är ju så. Det måste ju vara ett inbyggt så här grej att AirPodsen så här, men de skulle gå sönder efter ett år. För att de skulle bli så här, man kan lyssna, men man kan inte prata. Man kan inte prata. Nej. Och jag har också lämnat in mina en gång. Alltså jag har ju garanti gjort, du vet så här, bara de här, det funkar inte. Gud, orkade det? Ja. Hur? Ja. Ni fick tillbaka. Har ju hänt igen då efter... Är du inne på ditt första par? Ja. Fjärde. Det jag kopplar upp nu, det är Sofia AirPods. Den här hashtag 4. Ja, det är det. Det är ju jättepinsamt. Nej, men alltså, men det är ju bara att... Alltså, du tycker det är lite pinsamt, för det är inte att de har gått sönder av sig själv då, utan det är också att de har slängts, tvättats, gått sönder, tappats bort. Men det är inte bra för miljön. Är bara sönder. Och jag är bara så trött på det. Jag är trött på skiten så. Ja. Men jag jobbar ju två olika devices för hörlur då. Alltså, bara lyssna. AirPods lyssna. Ja, du där. Jag kan ta på mig en tröja. Så jag kan leva med de här liksom, i min vardag kan de liksom vara med på ett ganska smooth sätt så, by listening synpunkt. Jag kan jogga och lyssna på mode-dokumentär. Exakt, men så fort det ringer. Stressens ska mamma. Veta det. Då måste man ta ut dem och så måste min telefon fatta att sluta koppla upp dem. Stäng av Bluetooth. Stäng av, bort. Nej, jag ska prata i hörlurarna. I de här, det här är med verkligen sladd. Ingen pratar om detta. Nej, sätt i sladden. I med dem. Hallå? Om du har uppe din laptop då och har varit uppkopplad med AirPods på laptopen någon gång. Alltså vet du, jag har valt att inte ens blanda in laptopen i det här. För jag gjorde det en gång. Och efter det var det ju fan kört. Alltså, då var det ju som den att... Den tar egna beslut på ett sätt som man bara... Fast jag satt här nyss. Ja. Det fanns ingen... Jag har aldrig begärt... Jag ska inte in där med AirPodsen. Sen ringer du mig. Ja.
Och då ser helt plötsligt så är AirPodsen i datorn. Ja, jag vet. På telefonen står det typ att det är... Ja, och sen nej, har men ju... hur kan den göra så? Alltså, det här det är ryser och obehag nu. Ja, men för det här är ju Apple. Liksom. Man bara, så här, alltså... under kritik. Nej, men jag tänker så, de är så välutvecklat företag, trodde man. Alltså... Men ändå så här, vill en ont för de vill att man ska köpa nytt, nytt, ja, nytt. Ja, och sen så bara... Och då, så du vet, efter det en gång jag kopplade upp mina AirPods på datorn. Mm-hmm. Alltså jag säger aldrig mer. Nej. Alltså det krånglet som... blev sen efter nej. Det att datorn skulle ja. Prata med mig alltså, det kan också, skulle också kunna vara att jag har någon gång har du kopplat upp dina AirPods på min dator. Oh. Och sen när du är hemma hos mig så ringer din telefon så ska du så kanske jag sitter och då hör du då är du inne här ja. Och din person bara väntar. Jag menar, vi fattar väl också att vi kan gå in på den Bluetooth och bara säga glöm Sofia Dahléns hörlurar, men ska jag men, behöva göra det? Det är 2022. Ja. Jag har större problem. Det är liksom, det är mycket som händer i mitt liv. Ja. Kan inte du bara fatta att jag, om det ringer och jag svarar, och, då vill jag ju ha in hörlurarna här. Ja, nej, men det, nej. Är, det är så tråkigt. Det är så tråkigt att man börjar snegla på Android på det här sättet. Som man ju gör i de här stunderna. Tar avstånd. För det, du menar inte det där? Nej, nej. Det gör jag inte. Men alltså, för jag vill veta att du har en nära kollega som är utsatt för mobbing. Jo, jo. På ditt jobb, ja. Mix med på Gry får känna med vänner som har Android. Ja. Men han bytte ju också till det helt plötsligt. Och mitt då, i sommaren typ. Ja, då vet vi ju alla hur det blir med de här grupp-smsen. Allt det splittras. Nej, men det splittras ju också. Ja. Det blir inte ens i grupp. Aha. Nej. Sofia, så här. Har du ska skriva ett grupp-sms till 4 personer. Mm. 3 har... iPhone. En har Android. Mm. Bara för den jäveln har Android splittras allt. Så alla får varsitt sms istället. Det går inte att ha grupp. Ja. Åh herregud, det där visste jag inte ens. Nej, men det förklarar alltså på sms då, men vi, det är klart det finns andra plattformar, absolut. Mm. Det förklarar ju varför mitt gamla fotbollstjejgäng, där hörs vi på WhatsApp. Ja, exakt. För att det en tjej ja, har Android. Ja. Som också är den som ofta initierar att vi ska träffas, och det är jättemysigt. Men då har ju appen hunnit avinstallera sig. Så kanske man får ett på Insta-DM bara, hallå, spa, ska du med på spa-grejen? Och jag bara, vadå spa-grej? Men kolla WhatsApp, man bara, har inte varit, den har det här molnet, alltså den har slutat. Ja. Den har tagits bort, alltså det är mycket. Så. Jag tänkte ändå att du var lite där också, för jag är ju där. Gud, ja. Jag känner mig jättegammal. Du tänkte ändå att jag var där. Jag är ju på WhatsApp. Jo. Jag är ju på en ny sån nu, som heter Telegram. Ja, men det... Jo, men det är ju också så här, ska man ha ytterligare en sån? Visste man att det fanns liksom, innan man träffar någon med Android? Nej, men jag tror folk med iPhone också har den. Aha. Det är att de tycker typ så här, de bara, alltså det är mycket bättre, alltså, vad ska jag säga, funktioner. Men vad är det för funktioner man behöver? Jag vet inte, jag har inte fått lära mig några mer funktioner än, alltså det som att skicka sms bara. Det är vanligt. Kan man skicka GIF? Ja, det kan man ju. Ja, och det kan man ju även på... Inte sms... Ja. Ja, det finns så många. Ja, det jag skulle komma till med min fråga med AirPods var... Om du presenterade med namn... Om du har den här funktionen där Siri säger till dig... Mm. Samtal från mamma. Mm. Förstår du vad jag menar? Ja. Att du då behöver inte säga... Då kanske du bara, hallå där! Ja, precis. Men du vet, när du har sladdar så vet du ju inte vem som ringer, om den ligger här bak. Nej, precis. Så kanske du klickar på den där bara. Ja, och så är då det. Får du presentera. Ja, alltså, och sen råkar det ju då, som tidigare sagt, var då att jag tyvärr inte kan prata i mina AirPods. Nej. Så att så fort det ringer, då börjar ju min... Då är det ju puls. Alltså, ja. Då är man ju uppe. Då är man uppe med stressen. Då bara direkt slänga ur dem, in med sladden och så här, hallå! Så alltså, att det är liksom inte, det är inte så harmoniskt att Siri bara säger till mig samtal från mamma. Nej. Okej. Det är tuffare än så, ja. Skulle jag säga. Ja. Men det är inte heller kul att jag inte har tagit bort den funktionen för alla SMS. Jag vet. Jag vill de läses upp. Jag kanske städar i lugn och ro. Jo, men jag vet. Och så kanske jag får ett SMS med olika budskap som jag kanske vill ta del av om några timmar. Jag vet, men... Men jag får dem direkt i örat. Jo, men liksom, jag har ju inte finaste heller... du. Ja. SMS, man bara, nej, inte nu. Nej. Jag vill inte. Jag har ju tyvärr också på den funktionen. Men samtidigt, jag har inte stängt av den. För att jag tänker så här, det är så bra att ha den. Mm. Det här handlar ju om verkligen det uppkopplade samhället. Men varför jag tycker det är bra... Det är dagens ämne i podden. Ja. Mm. Varför du tycker det... Och vi pratar här...
Rubriken! Det uppkopplade samhället. Akta er guldörat 2023. Det är där vi är. Vi utmanar Sveriges Radio i folkbildning. Ja, nej men det gör vi ju. Och det ja, förra veckan var det Skansen, Jonas. Alltså, och Servaz. Ja, och vi ska vara ärliga med att vi dubbelpoddar nu. Så att det kan ha hänt grejer med Servaz. Ja, men det har ju absolut hänt. Jag vi menar, vet Servaz, ingenting. Servaz ska inte vara borta i 2 veckor. Det hade ju varit så här, då får de ju kalla in så här, jag hejar. Armén. Jag hejar på det. Men, så, höll dig undan från människan. Nej, men nu hoppas vi verkligen Servaz är tillbaka. Ja. Alltså han ska inte ens få vara, alltså han måste ju bli portad från Skansen akvariet. Varför hatar du alltså, Syr? Och för er som inte vet så är det ju, vi har bara säger det snabbt. Vi gör en recap. Nej, men, förra veckan. Jo! Nej men alltså jag bara säger snabbt att det är ju alltså, det var förra veckan en kungskobra som rymde genom lamparmaturen från Skansen akvariet. Du har pratat om det här så mycket så du har verkligen ja. Jag kan ha olika ingångar ja, på hur jag attackerar historien. Jag kan ta den långt, jag kan ta den kort, bara ett litet sammandrag. Men du har armatur, det säger du varje gång. Jo, men jag tycker det är lite kul att säga. Ja, men jag märker det. Nej, alltså 2,5 meter lång heter Servaz 4 år. Så vi vet ju inte om han om man blir biten så behöver man motgift inom mot serum inom en timme. Det heter serum. Ja, nej, men så vi bara hoppas att han är hittat nu och att han ja. De tar hand om honom på verkligen. Något sätt. Men på tal om det uppkopplade samhället då. Jo, då är det så det tycker jag är svårt att stänga av den funktionen för ja. Då tycker jag ju så här, ja men då vet du kanske jag har min mobil någon annanstans och så går jag runt med mina AirPods, städar lite, diskar lite, håller på så. Ja. Håller dig ajour. Ja, då är det ju på något sätt skönt att få reda på vad som händer på telefonen. Att den säger till mig, sms från Sofia Dahlén. Så här. Ja, nu smsar ju inte vi. Nej, vi men det är på Messenger också, jag har allt. Va? Ja, Instagram, skicka meddelande. Åh, herregud. Jag vet, det borde stänga. Jag trodde gud, allt. Gud vad det händer grejer då i dig när du städar. Jättemycket. Jag har bara sms, okay. Alltså gammal sms. Ja, nej, Messenger, Insta. Herregud. Jo, men jag menar, då är det ju bara Telegram, lite skönt. WhatsApp. Ja, men då är det ju lite skönt. Samtidigt som det är alltså, den mest större funktionen jag har varit med om i mannaminne. Ja. Det säger jag. Det ska ni veta. Ja, nej, men det borde ju stängas av. Jag har faktiskt inte tänkt på att jag skulle kunna stänga av Insta-DM till exempel. Det är väldigt onödigt. Nej, men det, då kanske du får stänga av notiser överlag. Ja. Nej, men det är... Herregud, alltså! Det uppkopplar samhället. Sett honom idag. Vi har inte sett Hasse, det är det. Han är efterlyst.